baby. En sanning och en voice med vett och etikett, som alla var valda 1561. Är hon för som var minst fyllda 53. Och riddarna rejde omkring med sina spel. Rosenfolk som dränker 1361. 1361 med en tid. Ta sig på det ditt medeltidsfrid. Sitt i den här och häcka hemma vid. 1361 med en tid. Yes, sir.